Hej, Ying heter jag. Jag är 34 år gammal och kommer från Kina. Jag har varit här i Sverige i lite över 6 år. Nu bor jag i Kovland med min man och mina två barn. Jag började lära mig svenska på SFI i augusti 2018. Under tiden på SFI så läste jag flera kurser, som till exempel kurser som heter Digital Competence och Att jobba i Sverige. Det var indag på SFI i slutet av 2019. Besökte jag en Eriks utbildningsmässa i SFI-lokalen. Det fanns några Eriks-kurser som eleverna kunde välja. Det handlade om bussförare, restaurangservice, hotellstädare, maskinförare och vårdsportare. Jag lockades av kursen hotellstädare. Efter informationen så valde jag att ta den kursen. Under perioden februari 2020 till juli utbildade jag mig hos taktik. Där fick jag intyg som varningsvärd. Efter det gick jag vidare med utbildningen varningsvärd på byggnad. Där fick jag lära mig om service inom restaurang. Under dessa 9 månader hjälpte min Eriks-lärare mig mycket. Linda, som var min Eriks-lärare, förklarade svåra ord och uttryckt efter varje lektion och hjälpte oss att klara SFI. Innan kursen varningsvärd var slut fick jag chansen att ha 3 veckors praktik på frukosten i Hotel Söderberget. Jag fick väldigt bra feedback efter praktiken. Därför fick jag jobb där, efter allt, fram tills nu. År 2021 klarade jag alla 4 delarna av svenska som andraspråk. Samtidigt så jobbade jag 8 mer på Berit. Till slut i oktober förra året fick jag anställning med 75% tjänst där. Nu jobbar jag inte bara på frukosten, utan också för middagfika, lunch, eftermiddagfika. Det beror på om hotellet får många bokningar och konferensgäster. Jag tycker om mitt jobb och är mycket tacksam till Sundsvalls kommun för att de ger alla invånare chans att lära sig olika utbildningar. Utan detta skulle jag haft mycket svårt att hitta ett jobb, för att inte tala om ett fast jobb. Så igen, tack för att ni tänker på oss som inte är svenska, men ändå vill skapa oss en framtid här. Tack.